HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Vi hälsar Pontus Nätterberg välkommen tillbaka till HV71, säger vi efter ett knippe år på flykt. Så här. Hur känns det att vara tillbaka, Pontus? Jo, det känns jättebra. Tack så mycket. Skitkul att vara här. Varför föll valet på HV71? Det kändes väl... Alltså när jag fick erbjudandet så var det inget att tveka på. Jag ville verkligen hit och jag tycker det ska bli skitkul. De här åren du har varit borta, vad är Pontus Nätterberg för spelare nu jämfört med hur det var då? Ja, nej, men speciellt om man är mognat som människa kanske. Jag var bara junior då. Man lär sig mycket under tiden och jag tycker själv, och så har jag utvecklat mitt spel självklart också. Så ja, det är en helt annan spelare. Ja, vad vill du bidra med när du kommer tillbaka? Nej, men allt möjligt liksom, så att allt som behövs för laget, så alla vill göra mål och ja, liksom bidra så att det går bra för HV. Under de här åren du har ju spelat både allsvenskan och vunnit SM-guld och sådär. Hur har hockeyresan varit för dig? Jo, men det har varit kul då. Jag tycker det har gått lite upp och ner och jag tycker det har varit roligt. Nu är du tillbaka här, inte där det började, men där du liksom kom upp som junioren då. Vad har du för minnen från din tid i HV71? Vad känner du när du kommer tillbaka? Ja, det är bara bra minnen. Känns skitbra att vara tillbaka. Jag stortrivdes sist jag var här, så jag kommer säkert trivas jättebra nu också. Har du dratt igång sommarträningen här med killarna? Hur var första passet? Ja, det var jobbigt, men det var kul. Och träffa alla, hälsa, mycket nytt, men det är kul att vara här. Det blir ett helt nytt HV-gäng. Det är inte så jättemånga som är kvar sedan förra året. Det är några stycken. Sådär. Hur många känner du själv? Jo, men jag känner några stycken sedan innan. Bertov, Gunnarsson, Törngren, ja, det är säkert någon, ja, Torp. Så jag känner på stycken, så det är såklart det gör det lite lättare. Men. Sommarträningen då, vad är favoriten och vad ser du minst fram emot? Nej, men det är ju, man måste göra det. Det är viktigt för att vara i form till säsongen. Och, ja, jag är ganska bra i gymmet, men kanske inte jättebra i spåret. Fick du ta på dig den här HV-tröjan i morse igen för första gången på ganska länge? Hur kändes det där? Jättebra, alltså, skitkul. Kunde inte vara mer nöjd. Välkommen tillbaka. Tack så mycket.